Idag måste du ha jobbat halvtid i minst 6 månader det senaste året för att du ska få ersättning i 300 dagar. Men i framtiden räcker det att du jobbat i 4 månader så länge du har en viss minsta inkomst för att få ersättning en kortare tid. Det gör att fler som jobbar kan få ersättning från A-kassan. Om man har en inkomst, är etablerad på arbetsmarknaden och betalar till A-kassan är det självklart att man ska få del av försäkringen. Vad innebär det för Alexandra? Hon tjänar bra och betalar till A-kassan. Men som vikarie går hon utan jobb vissa perioder. Med det nya förslaget sänks hennes ersättningsperiod från 300 till 200 dagar. Vi tycker att man ska fortsätta få fullt antal dagar, även om man plötsligt står utan jobb någon månad under ett år.